Klart, Vilma Johansson 3 plus 2 senast. Är inte hon bra idag så tror jag inte att Rönnby kommer gå till en final, utan det krävs att hon gör en storskillad insats, vilket hon brukar göra. Men bollen in till Elm och så är det så nära att den passningen når fram till Kruppen. Massa får läget där, skjuter mål! Åtta minuter, 45 sekunder tar det innan målnollan spräcks för dagen, och det är väldigt intressant att se hennes framtida karriär där. Taffligt spel med bollen från Pixbo, det här är det Stenberg. Det känns som att man mer liksom var säker på att sätta den och skulle börja fira nästan, men då är Lara Heine där och tar den. Men det där är sådana här lägen, det behöver Rönnby sätta dit. Krupnova tar ytan, skjuter mål! Och nu gör sitt andra mål för dagen, Eliska Krupnova. Vilma Johansson ner mot Lindberg. Ta med sig bollen åt kassen, och stussar den ut och så är det mål! Ja, det där är ju precis vad matchen behöver om vi ska se det ur den vinkeln, men vilket slumpmål! Ja. Så kommer Lundin igen då, hela vägen fram och gör mål! Passningen från Lundberg och pekar till hela handen åt alla passningen. Sjöberg, ett skottläge till Lundin i mål! Eller, Lundin säger jag, hon har inte bytt lag, utan det är Matilda Lindgren som kan kontra in. Så är det Mettele, så är det ett Rönnby som etablerar ett ordentligt tryck. Hammar och Sjöberg. Ja, men jag gillar Mira Wickman. Vill se henne mer där framför kassan. Oj, oj, oj. Ja du Anders, det här blir en holmgång, för där har vi reducerat till 4-3. Och jag gillar det här tålamodet som man ändå har och matar tid. Lite halvt nervös på Pricksbordsbänk kan man säga. Och här är det inte Wickman som missar honom, så slår man undan och det är klart!